Det verkar inte finnas någon i vårt land som kan stå i framkant för vårt land. Jag vet hur följer lag efter lag. Vi vet att storslaget dag efter dag. Jag vet hur sitter när du sitter, läxa upp dem som magister för vem ska bli vår statsminister. Mr. Talman i riksdagen, behöver du en hjälpande hand? Vi ser med vem ska leda vårt land. Mr. Talman i riksdagen, ta ingen hjälp utav Stefan. Vi ser med vem ska leda vårt Tjena Andreas Nolén, säg mig, har du ett litet problem? Att hitta vår nästa kvinna eller man som ska stå i framkant för vårt land. Echo, jag vet du följer lag efter lag, men varför så långa sonderingsfördrag? Jag vet du sitter där du sitter, läggs upp dem som minister, för vem ska bli vår statsminister? Minister Palman i riksdagen, behöver du en hjälpande hand? Vi ser med vem ska leda vårt land. Mr. Talman i riksdagen, ta ingen hjälp utav Stefan. Vi ser med vem ska leda vårt land. Mr. Talman i riksdagen, behöver du en hjälpande hand? Vi ser med vem ska leda vårt land. Mr. Talman i riksdagen, ta ingen hjälp utav Stefan. Vi ser med vem ska leda vårt land.